Marinas och Marcus Karlsson för 2004 som försöker rikta in i mitt. Marcus Karlsson pekar, får också bollen här av svenska debutanten, alltså Karlsson, vidare ut mot Joel Nilsson. Rövita fyller på in i straffområdet, det kommer inläggen från Karlsson. Undan av Seth Korac, Joel Nilsson. Har vi för mycket alibi-passningar skulle jag säga. Lite mer, ta lite risker, ta framåt den och var lite mer hotande så hade de kunnat skapa någonting på Degerfors. Men än så länge så är det helt jämnt. Här är Tecke. Tinas förbannad på sina lagkamrater. Här är Marcus Karlsson upp mot Joel Nilsson. Här kan det bli någonting för gästerna, men Jojo stoppar det. Han kan ju annars helst spela wingback Karim Mamar. Men har inte bra i den där trebackslinjen som sagt. Där han fått ta klivet ner när han varit skadebekymmer i Degerfors. Omringad av Hammarbyare, får inte frisparken med sig här istället. Gästerna som kommer till ett anfall. När Joel Nilsson sätter fart på sin högerkant. Flera Hammarby-spelare löper in mot straffområdet. Det kommer inlägget från Nilsson. Och här, Nahir Besara. Det täcker, hinner inte vid. Där liggande Stegefors spelar i egen straffområde. Sebastian Olsson får till slut undan. Bollen landar hos debutanten Marcus Karlsson som kan avsluta. Passad situation då. Sebastian Olsson skickar iväg den här till Karlsson, tar över den på vänster fot och så är ju alltid krysset ledigt. Petra, det vet du. Han sätter den så otroligt snyggt där. Hammarby har bollen och ja, jättebra start från Hammarby då. Hemmalaget har vänt, precis som de gjorde mot Halmstad tidigare under säsongen. Då ledde det hela vägen till seger. Nu är det 25 minuter kvar och hur ska Hammarby då svara på det här? Med spel 10 mot 11 efter Adjeys utvisning i slutet av den första halvleken. Här är Marcus Karlsson. Han fastnar på Jojana. Hammarby som alltså jagar sin första seger på bortaplan den här säsongen har tappat en 1-0-ledning. Här är Majed. Majed lyfter in den här och här är Rabi och här Simon Strand. Majed till höger så han kan ta bollen in med vänster för att han kommer till avslut. Det skedde ju precis innan Majed gjorde målet här. Här kommer gå på evigt istället och får med sig hörna för Degerfors. Bra, Degerfors såklart. Ändå favorit att få vinna matchen med tanke på att de är en man mer. Men här kommer möjlighet för Hammarby också. Och här kommer Majed igen. Utmanar Sebastian Olsson. Försöker spela vidare. Det kommer för Hammarby. Marcus Karlsson fick 85 minuter i sin allsvenska debut. Och inte bara det, han fick göra ett ganska så snyggt.